kan inte gå bakom dem, va? Varför inte då? Ja, för att de sparkas. Du blir väl ändå på hästen? Ja, jag går på hästen. Så, här är Trötter och hon sparkas i princip inte. Mm. Har du någon som är snäppet större häst? Men du, Trötter är en av våra större islandshästar. Ja, men en större häst överhuvudtaget är bra. En amerikapony kanske. Vill du ha en större häst? Ja. Ja, ta Black Sabbath. Mm, eller så kör vi med Trötter. Ja, just det. Snygg outfit. Tack.